Vi lever i en värld som ständigt förändras. Och för att kunna hänga med i den här förändringen så måste vi förstå hur hela världen och naturen hänger ihop och vilken roll vi som människor har i den. Det var ju inte riktigt så att vi var här först, utan jordens historia är betydligt äldre än oss. Okej, så rent konkret så söker man efter lagar som ska förklara naturen på bästa möjliga sätt. Ja, men det finns system, det vet vi. Allting från det absolut allra minsta till det som beskriver det absolut allra största. Och helst i en helhet. Det är så komplext och brett, men nu är det ändå en logisk förklaring bakom det. Det finns också väldigt mycket vi inte har någon aning om. Så allting i vår värld och bortom den, alltså hela universum, har en koppling till naturvetenskap. Större delen av jorden består ju av hav, så havet påverkar ju hela vårt klimat väldigt mycket mer än vad vi tror. Men vi kan också använda naturvetenskap för att bevara vårt kulturarv, vår historia och föremål från tidigare generationer. Jag tycker det är det roligaste som finns, att ställa frågor och att försöka besvara dem och hitta svar och fråga ännu mer när man har fått svaren. Liksom. Man gör experiment, för det måste man göra. Man måste testa sina teorier, men man måste också kunna våga tänka. Det ska inte vara lätt. Det får gärna vara minus 25 och snålblåst. Det spelar man ingen roll faktiskt. Viljan att försöka söka svar